Nästa, en röd linje går igenom punkten 0 och 3 och är parallell med linjen y är lika med 5 minus 2x, SM-linjens ekvation. Och då tar vi här, vi börjar först med den här ekvationen. Vi bestämmer k, det är ju negativ 2. Varför det? Därför att det måste vara parallell. Så det betyder de har samma k-värde. Som jag ska börja y är lika med kx plus m. Det är därför det är k-form för linjär funktion. Så det betyder att jag har k redan. Det ska vara parallell. Det ska vara samma som den här ekvationen. Okej, med den linjen. Så har vi negativ 2. X är där med m. Är lika med y. Okej. Men jag måste hitta också m. Då kan jag använda den här punkten. Så har vi 3 är lika med negativ 2 multiplicera med 0. Och därmed m. Så i m är lika med 3. Den här är 0. Så nu har jag i är lika med negativ 2x och därmed